En 23-årig man våldtog en kvinna med asperger, en form av autism i augusti förra sommaren. Nu döms han till bland annat fängelse. Kvinnan tog bussen från sitt gruppboende till Kista galleria i Stockholm. Där ska hon ha träffat på den 23-åriga mannen på en restaurang. Han ska sen ha dragit in henne i en taxibil och kört henne till en idrottsplats i Fittja. Där ska han ha slagit henne med knytnävar och tvingat henne att klä av sig. Sen ska han ha fört henne vidare till en lägenhet där hon våldtogs flera gånger och blev misshandlad. Mannen har hela tiden förnekat brott men nu döms han alltså till fyra års fängelse, tio års utvisning och han ska också betala omkring 170 000 kronor i skadestånd.